Hej och välkomna tillbaka till min kanal. Idag så ska jag visa er vad jag äter på en hel dag. Så vi börjar med frukost. Till frukost idag så kommer jag äta en apelsin. Alltså klockan är ganska mycket. Den är liksom 20:11. Och jag tänkte äta lunch typ vid 12. Så jag känner att det är inte så lönt att äta någonting jättemycket. Jag är inte så hungrig heller, bara lite så här småhungrig. Så det kommer räcka. Med den här. Nu så ska jag faktiskt göra min lunch. Och jag ska göra havregrynsgröt med typ lite kanel i. Och jag tror jag ska hacka i lite äpple och kanske banan. Jag ska ha ett halvt äpple och en halv banan. Och sen så kommer jag ta lite jordnötssmör. Åh helvete vad mycket olja. Så var denna maträtten klar? Jag bakade kanelbullar för några dagar sedan. Så jag tänkte ta en kanelbulle som lite fika. Har några upptinade här. Vi hade inget pärlsocker när jag bakade så de är lite nakna. Varsågod. Tack. Klockan börjar närma sig 5. Det är väldigt mörkt här. Så vi kan tända. Och jag tänkte plocka fram lite mat att äta. Vi har rester för jag gjorde gryta igår. Och jag har en video där jag visar hur jag gör grytan. Så den kan ni kolla in här. Så ja, jag ska äta rest. Så vi har ris här. Och sen så har vi gryta här. Så här har vi den. Ris och gryta. Det var faktiskt allting för min mat idag. Jag hoppas att ni har tyckt om den här videon. Jag ska försöka att göra fler med lite varierande maträtter och där jag kanske lagar alla rätterna i videon så att ni får se det i själva videon. Mitt hår har fastnat i en pärla. Glöm inte att prenumerera. Glöm inte att ge videon en tumme upp om ni tyckte om den. Så ses vi i nästa video jag lägger upp. Hej då!